Ja, Thomas, det har varit många milstolpar i det här projektet. Är detta den största av dem? Ja, i nutid får jag säga det. Det största var givetvis när vi fick beslutet och att vi började bygga. Men nu äntligen fyller vi vatten. Och varför det är en stor milstolpe, det är för att mycket är tvingat att vara färdigt. Det vill säga vi har städat. Mycket av den rockworksen som ni ser bakom mig har blivit är färdigt. Så det är det som är grejen. Liksom. Så det är jätteviktigt. Och det är en fantastisk dag egentligen. Mitten på januari. Nu får ni akta er fotografer, för nu händer det grejer. Så! Och det är ju precis det här det handlar om. Vatten. Ja, det är ju vattenlek, det är det vi skapar. Då har vi precis idag fyllt, eller börjat fylla. Och sen efter några dagar så, jag tror det tar 4 dagar innan vågbassängen är full. Och sen släpper den på nästa pool här, tror jag, om det är imorgon eller på onsdag. Och sen rullar det på liksom pool för pool då. Då tror man ju att man kan bada nästa vecka, men det är inte riktigt så. Nej, det är ju lite prövningar, prover som ska tas till. Liksom vattenreningen ska fungera och sen ska ju vatten tempereras. Det kommer ju vara 31 grader här i vågbassängen och det är det definitivt inte nu. Och det är viktigt att vi har den tiden att fixa allting innan då vi har slutbesiktning i början på april. Ja, men det är ju en milstolpe och det är väldigt roligt att vi äntligen är här nu. Det finns några tydliga milstolpar i sådana här projekt och vattenpåfyllnad är verkligen en, så att jättekul. Ja, men det har varit en lång process såklart och en utmanande process. Det här är verkligen något speciellt vi bygger här som vi inte gör i vanliga fall. Det är en komplex produkt och en komplex anläggning. Så att, men nära samarbete med Liseberg och även övriga inblandade under- och sidoentreprenörer så har vi fått till en bra projektresa tycker jag och vi får en fantastisk slutprodukt här idag. Vad var det för känslor i kroppen när vattnet började rinna ner i vågpoolen här? Ja, men det är kul att se att vi äntligen har börjat fylla på vatten. Viktig milstolpe som sagt, som jag sa. Och roligt liksom att verkligen kunna göra en liten happening av det här också med alla inblandade i projektet som kan vara med och få känna sig stolta över att ha varit med och skapat det här. Känslan var att vi har hållit på länge och nu är det inte länge kvar. Och liksom, vad händer sen? Nej, men då ska vi öppna för våra gäster, så det kommer bli fantastiskt. Så goda känslor idag. Hur sugen är du själv på att hoppa i plurret här när du väl är redo för provbad? Ja, men oerhört sugen. Det ska bli så kul att både prova vågpoolen men framförallt alla attraktioner. Det kommer bli riktigt, riktigt maxat. Jättebra!